Då ska vi förbereda lite lägerliv här. Och jag tar med mig ett liggande lag. Pumpar upp en sån här påse. Det innebär att vi får ett mjukt och fint underlag att ligga på. Och det är isolerande mot kyla underifrån. Vilket inte är ett jätteproblem i insjuk, alltid. Eftersom vi ligger en bit ovanför marken. Men jätteskönt att ha. Man pumpar upp den med sådana påsar. Då var lägret redo för sömn om man så vill. Vi har ett upplåsbart underlag som vi pumpade upp förut. Fluffigt och skönt. Isolerar mot kyla och ger en väldig komfort. En schysst sovsäck beroende på årstid och temperatur. Idag ska vi sova i dunsovsäck. För att jag har nått den kallare årstiden. Det här är allt som krävs egentligen. För att sova. En riktigt bra nattsömn i våra vindskydd. Då ligger jag här i sovsäcken i vindskyddet. Och har det ganska kuschligt. Man kan fundera då varför man sover i vindskydd. Eller om man ska sova i tält eller hur man gör. Personligen har jag ofta varit med tält för jag tycker att det är skönt, speciellt om det finns en insekt i luften som kallas mygga eller knott. Men den kallare årstiden sover jag gärna i vindskydd och har med sig fluffiga sovsäckar så går det alldeles utmärkt. Dessutom får man ju en vy som är rätt trevlig när man vaknar på morgonen. Ett uppvaknande som är rätt trevligt tycker jag och många med mig. Det ligger en varm och skön sovsäck. Skyddande jacka ner till för elden. Och kaffe är på gång. Sjön ligger i stort sett spegelblankt där ute. Mysigt.